det är den oslagbara spelaren här igen. Vi har, gissa vad vi har hittat. Jo, vi har hittat militärbasen. Yay! Och jag slog på bordet som gjorde jätteont. Ja, hur gick det? Hans hörna skrände. Alltså, vad betyder det? Vi har hittat militärbasen och vi tänkte åka in nu. Och jag tror inte firat. Jag tror faktiskt inte att vi har någon chans att få jätten, men... Jätten? Ja. Att vi kommer få jätten. En jätt. Ja, men vi får chansa på det. Så öppna nu. Kolla, smärsar mitt finger ut. Det gör jätteont. Öppna! Öppna! Men du... Dö! Fan, varför öppnar de inte? Vad fan, varför öppnar? Åh, du skojar! Om vad? Nej, vi är här! Gissa med militärbossen. Ja, där är den. Fan, alltså. Fans hörna stack. Okej, okay. Ja, filmerna kommer bli lite mindre. De kommer bli ungefär 13 minuter. För jag märkte att jag kunde inte lägga ut. Lägga sönder. Det är för att han lägger ut dem på iPaden, inte på datorn. Ja. På datorn så tar det typ 2 minuter för den här. Wow! Oh, yeah! Jävlar! Oh, vilken jävlar! Vilken smäll. Alltså, fy fan. Vilken smäll. Vi får komma in på det praktiskt, det vanliga sättet då. Alltså, fy fan, vilket jävla hopp. Jag dök ner på marken. Nej. Du slog så här så kom din mobil fram. Du bara... Nej, och käften. Stay not. Vad sa du? Stay not, sa du. Ja. You stay not, sa du. Sabine. Vet du vad Sabine är? En sardin. Ja. Det är judisk, grekisk. Det är fisk. Vad är det då? Det är fisk. Vad är det, sardinia? Det är en fisk. Kolla, det är en fisk. Hit upp skallen. Så vi backar och tar sats. Sikkert jävla hopp det var för dig. Ja, jag vet. Jag såg. Och jag bara skjuta något. Vad jag vet. Det var inte det. Jag bara, det var jättenubbigt. Jag bara, ja, jag vet. Vad jag vet. Och så hoppar du här också. Woo! Åh, yeah! Fan! Jag är inne. Och kan inte bli jagad av polisen, eller militärerna. Jo, jag kommer bli det när som helst. Ni åker förbi här. Nu blir det. Nu! Nu. Ah, så blev det! Jag bara, nu! Och så blev det lite efter. 4 stjärnor? Vet ni fan vad man ska åka för att hitta jätten? Jag har redan... Åh, men du skojar! Den där bilen ska man aldrig ha. Varför inte? För jag fjärtar med den. Usch. Jag är inte så... Okej, vi kör ett sånt där när man hoppar på berg. Vad fan får jag börja här nere? Vi kör så där när man får... What? Du kastar dig ut med pistol. Fan, ge mig den. Ge mig den. Hallå? Där är den. Fick jag något? Jag får XP av det. Tror jag. Kasta ut batongen också. Men jag kastar bort min hand. Åh,
så jävla dåligt ställe att börja på. Ja. Inte som bil. Oj, jag har faktiskt stötat till kameran. Jag är en sardin som kallas för fisk. Okej, nu leker jag sardin då. Ett hus här nere. Vad fan? Du, om du ska leka sardin, det är ju vatten. Du kan jag vet. Du ska leka sardin. Nej, jag menar. Nej. Jag ska leka sardin. Okej. Okay. Är det en människa där inne? Så fan ska jag skjuta ihjäl honom. Alltså, gå inte giggamoja nu, Jason. Jason Mandela. Jason Mandela. Jason 4. Som heter. Ja, nu går vi in i huset. Yay! Yay! What the fuck? Det var det här var ett hus. Oh, men snowbåten. Det är ingen sån båt man kan ta. Alltså, jag vill jaga den polisen. Jag tror jag ska ringa mekanik. Åh, oh, mekanik. No. Är det dom? What? Fan, inte öppet dom. Mors mutual ringer jag. Insurans. All Mors mutual operators are on call right now. Please try again later. Vad i... Ska döda dig. Alltså, ofta jag inte har mekanik. Ringer han? Han är en... Nej. Ja. Skriva... Ja, men han måste dö. Han, och sen vänta. Det är inte färdigt. Okej. Okay. Och sen. You have dead me. You have killed me. Ja. Okej, okay, hur gör man? Nej. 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 Va? You have, skriver jag. Ja, skitsamma. Åh, vad tråkigt det här är. Hur långt har det gått på videon? 7 minuter. Se, alltså jag hatar det här stället. Jag kan inte ha upp ett mekanik heller. Man beställer bilar. Jag vet. En bil! Ja. Ah. Tess Frankai. Alltså, var fan kommer du ifrån? Var kom du ifrån? Mr. Sven. Var? Well. Så eller? Nej, inga. Var? Dubbel V? H. Eller H? E. R. E. Men menar du det? Guare. Okej, blanksteg. Ha blanksteg i mellanslag. Okej, okay, where are you come from? Where come you from? Nej. Where are you come from? Where are you come from? Where are you come? Fan alltså. Frankrike eller? Jag tror det. Tess Frankai. Herregud. Tess Frankai. Han skrev så. Han bara Tess Frankai. Om du kollar på den här videon så är det, då visar jag. Where are you come from? Kom. Är det så? Hejdå. Men nu vill jag bara hem. Och nu bara, tills från Kaj. Jag går, I come in from tills från Kaj. Och jag får gå i lera. Nej, det vill jag inte.
Man bara, what does the fuck? Fan, alltså kan ni fråga, vi... Just den här videon skulle bli ett uppdragsvideo, men nej. Det blev en tappa bort bil. Nej, tappa bort bilvideo. Ja. Eller tappa bort. Jag dog och så fick jag börja. Ni har inte öppet mekanik. Ja, men skjuter du? Du slösar ju 17 på skott. Men det är nästa avsnitt. Då blir det verkligen ett uppdragsavsnitt. Hur mycket krockar? Ha? Hur mycket krockar? Ja. Nej, det blir inte. Det blir bara... Och vi kommer köra lite mountainbike fast med bil. För att komma till uppdraget. Mountainbike? Nej, mountainbike fast med bil. För att komma till... Nej, mountainbike? Nej, mountain car kör vi. Då åker vi så här på berg, kullar med bil. Nej, inte nästa avsnitt. Jo, för att komma till uppdragen. Nej. Som någon genväg kanske. Jag vet inte ens vad jag har fått dem. Det kanske var någon som ringde mig. Snart är jag borta. Men snart har avsnittet börjat ta sig mot sitt slut. Varför blinkar den där saken då? För att jag orkar inte mer. Är det gegga i vattnet? Kolla där uppe i den här spilen. Mm, jag ska upp dit. Man ska köra parkour. Bara woohoo! Det är inte som stege. Ja. Nu är det tyst, va? Va? Jason? Vad är det? Jason Fire. Jason. Nej, Jason. Han skadas snart. Han är jättetrött. Fattar varför han är trött. Han har snart sprungit en mil typ. Oj, vad lite. Nej, mycket. För att springa är det mycket. Man får vad händer där uppe? Jag hade någon som tyta bara. Ja. Det! Och du bara, no! Tess Frankau kanske jag skriver nu. Tess Frankau. I'm coming from Tess Frankau. I'm coming from Tess Frankau. Frankis is a good land. You is a noob. You come not from the Frankau land. Ah! Nej, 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 nej! Vi köpte, du köpte. Jaha, det kan ju vara på bo. We are serving whoopers today. Kör! Timmerbilar. Kör mig till Tess Frankau så får jag prata med den där killen. Man bara, we are only serving whoopers today. Så skriver han där och bara, we are only serving whoopers today. Jag ser mycket döda han. Jävlar att jag inte kan ramla av här. Ja, we are only serving whoopers today. Om jag skjuter då blir jag ännu snabbare. Kom igen då. Kör! Nu kommer du... Loss bältet. Hallå, du är inne i rummet. Hey, det är låt. She's hung out. Hon bara, she's hung out. Oj. Hon fick en blödning. Hon fick en blödning. Nu kör vi och kör lite bergshoppning. Ja, så kör vi till Tess Frankau. We are only serving Frankau today. You can come back tomorrow. We're serving whoopers tomorrow. So this. Det blir nog. Come imorgon and eat våra whoopers. Ja, det var faktiskt videon och subscribe om ni har orkat kolla så här. Subscribe. Ja, om ni orkar kolla så här om skriv tant. Ja, skriv tant. Hej då. Hej då.